Okej, kolla in spyan. Trevligt, eller hur? Tjejen satt här. Och det här har runnit. Där sitter jag i spegeln. Alltså, kolla. Det har runnit ända hit. Hur fan ska jag ta mig till dörren nu, liksom? Alltså, jag lovar. Hon spydde säkert 4 minuter. Sen bara, ja, nu är jag nykter igen. Och liksom... Iha! Sen bara, nu förstår jag hur sjukt det här är, hur äckligt det här är, usch! Alla bara satt små log överallt. Några flyttade på sig till och med. Konstigt, eller hur? Kör då!